Hur väl funkar Linux på gamla datorer? Låt oss ta reda på det. Hej allesammans! Roger här. Sen min video om MX Linux har det kommit nyare versioner av distributionen med säkerhetsuppdateringar och förbättringar av operativsystemet. Har du MX Linux sedan tidigare behöver du inte ominstallera datorn, utan det räcker med att uppdatera MX för att ta del av de senaste uppdateringarna. Du kan fortfarande använda min förra video för att lära dig hur du installerar och optimerar MX Linux. Men några saker värda att nämna är att nu är XFCE prioriterat istället för KDE med de senaste hårdvaruuppdateringarna. Utseendet har uppdaterats lite och det är också enklare att installera Twister UI. För nu kan du se hur många tangenttryck som görs när ett lösenord skrivs in i en terminal. Programmet MX Codex installerare har tagits bort. Men om du behöver de tillägg programmet erbjöd för spel, musik eller film kan du installera dem via MX paketinstallerare istället. Om du får problem med skrivare eller vissa spel via internet är mitt tips att testa med att tillfälligt stänga av brandväggen, då den numera kommer påslagen vid start. Löser det problemet vet du att du behöver justera brandväggen så att den släpper igenom den internettrafiken, men samtidigt skyddar från andra yttre hot. Och en sak till. Jag har nu prövat Fluxbox-varianten av MX Linux och jag ska rätta en sak jag sa i min förra video. Fluxbox drar lite resurser från din dator vid start, men den är inte nödvändigtvis snabbare än skrivbordsmiljön XFCE. Detta fick mig att undra om det finns något bättre alternativ för gamla datorer. Vilket för oss vidare till dagens ämne. Puppy Linux, eller bara Puppy, är Linux med ett lite ovanligare tänk. När det släpptes första gången 2003 använde nästan alla datorer endast mekaniska hårddiskar, vilket innebar att det tog lång tid att läsa och skriva saker till dem. Puppys lösning på detta är att ladda hela operativsystemet in i datorns arbetsminne. Fördelen med detta är att när allt väl är igång fungerar datorn väldigt snabbt. Puppy ger en känsla av hur datorer såg ut på 90-talet. Samtidigt kommer det förinstallerat med program som bör tillfredsställa de flesta vardagsbehoven, som att kolla e-post, gå ut på nätet, skriva dokument och så vidare. Innan vi fortsätter ska jag förtydliga att Puppy Linux är ett meta-operativsystem, det vill säga, det finns inte bara en enda variant av Puppy Linux, utan det är en familj av olika distributioner som folk utgår från för att skapa olika versioner av Puppy. I grund och botten ska samma verktyg och program finnas med, men du kan även göra en egen version av Puppy Linux i något särskilt syfte. Vi ska titta på en officiell variant idag, som baseras på Debian. För att pröva Puppy Linux behöver vi först en ISO-fil med operativsystemet. Har du en dator från 2007 eller äldre, pröva en 32-bitars version. Har du en nyare, välj 64 bitar istället. Sen behöver du ett USB-minne du kan radera allt på och tillägnas helt åt Puppy. Det går att bränna Puppy Linux till en CD eller DVD-skiva, men det förutsätter att datorn du ska köra Puppy från kan läsa brända skivor. Dessutom tar det längre tid att starta Puppy Linux från en skiva. Mitt tips är att använda USB-sättet då det är både snabbare och enklare. Tidigare har vi använt Etcher för att föra över Linux-operativ till USB, men idag ska vi använda ett annat alternativ, Ventoy. Framförallt för att det funkar bättre med Puppy. Ventoy finns bara för Windows eller Linux, men fördelen med det är att när ett USB-minne formats av programmet kan du lägga flera operativsystem på det och sen välja vilket du ska köra. Med Ventoy kan du dessutom använda USB-minnet som ett vanligt USB, till exempel föra över filer. Se den här videon för mer information om hur du startar en dator med Linux från en USB-sticka. När du väl är inne i Puppy Linux och ser skrivbordet har du möjlighet att välja vilket språk ditt tangentbord använder och vad klockan är. Eftersom jag är i Sverige ändrar jag språk och tidszon därefter, samt bockar i den här rutan så att klockan visar rätt tid. Har du gjort några grafiska förändringar, såsom ändrat skärmupplösning, kan du välja Restart X. I mitt fall har Puppy Linux hittat rätt skärmupplösning åt mig, så jag väljer Exit istället. Är du kopplad till internet via nätverkskabel kan du börja använda Puppy direkt. Men ska du koppla till ett trådlöst nätverk så högerklicka på symbolen nere i högra hörnet och välj vilket nätverk du vill koppla till.
En liten stund senare visar datorn här nere om du är kopplad mot internet. Nu kan du använda Puppy som om det vore installerat på din dator. Du kommer åt tidigare sparade filer genom att välja datorns hårddisk nere i vänstra hörnet. Puppy Linux använder i regel enkelklick förresten. Eftersom jag har Linux installerat sedan tidigare klickar jag på SDA1, väljer Home och mitt användarnamn för att komma åt mina filer på hårddisken. Du kommer dock åt alla program via Menu nere till vänster. Fast du kommer även åt samma meny om du högerklickar på en tom yta på skrivbordet. Under System hittar du många administrativa program. Ett exempel är Xlock. Sen när du tryckt retur 2 gånger låser skärmen sig och du får se en skärmsläckningsanimation istället. Trycker du sen på valfri knapp kommer du till en inloggningsskärm. Knappa in lösenordet du skapade nyss och tryck retur för att komma tillbaka till skrivbordet. Skulle du vilja att en annan sak visas på skärmen medan du är borta från din dator kan du gå till Desktop och Xlock Setup för att välja något. Själv föredrar jag att skärmen ska vara blank när jag låser skärmen. Lösenordet du väljer för Xlock förresten gäller resten av tiden du har igång den här omgången av Puppy Linux. Puppy kommer med 2 mindre kontorsprogram. Abby Word för att skriva dokument och Numeric för kalkylblad. Dock finns det inget program förinstallerat för att skapa presentationsfiler. Vill du hålla på med sånt får du ladda ner ett kontorspaket som LibreOffice eller OnlyOffice. Vi ska senare i den här videon titta på hur du installerar program med Puppy. Nästa intressanta verktyg ur ett vardagsperspektiv är Rox Filer, som på skrivbordet heter File. Det är samma program som när du öppnar en hårddisk eller ett USB-minne. Vill du söka efter filer eller program ska du kolla in pfind. Notera dock att programmet använder dubbelklick i vissa fall. Det finns även fler funktioner, såsom att söka efter text inuti olika dokument. I kategorin Graphic har vi bland annat ritprogrammet MT Paint. Jag tycker det påminner om hur MS Paint såg ut på 90-talet. Under Document hittar vi bland annat LeafPad för att föra enkla anteckningar, samt ePDF Viewer för att läsa pdf-filer. Det finns även Puppy PDF om du behöver omvandla en fil till ett pdf-format. I Business finns Calculator om du behöver en miniräknare. Och i kategorin Personal hittar vi till exempel planeringsprogrammet Osmo. Går vi vidare till internet ser vi först Firefox ESR, vilket är en enklare version av Firefox där nyare funktioner tagits bort, samtidigt som det kommer med de senaste säkerhetsuppdateringarna. Om Firefox är för mycket för din dator, ladda ner och pröva webbläsaren Palemoon eller Dillo istället. För den som vill prata med främlingar finns chattprogrammet WeChat. Och behöver du hantera flera e-postkonton samtidigt ska du kolla in Clausemail. I multimedia hittar vi ljudspelaren Deadbeef. Vill du spela video är MPV värd en titt. Behöver du justera ljudet, mer än bara ett reglage nere i högra hörnet, kan du kolla in Pulse Audio Volume Control. Japp. Det var de flesta programmen jag kan komma på du skulle behöva för olika vardagssituationer. Om du bara stänger av datorn nu kommer du behöva göra om alla ändringar du gjort nästa gång du startar Puppy. Detta kan ha sina fördelar ur ett datasäkerhetsperspektiv. Till exempel att webbläsare inte lagrar vissa sidor du varit på lokalt i datorn. Men vill du att Puppy ska komma ihåg ändringar du gör behöver du skapa en kopia av hur Puppy ser ut nu och sen föra över det till en enhet, till exempel samma USB-minne som du startar Puppy ifrån. För att göra det, gå till Menu, Setup, Puppy Installer, Boot Flash och välj vilken enhet du vill att Puppy Linux ska tillägnas helt åt. I mitt fall är det USB-minnet jag startade Puppy från. Nu har du valet om Puppy Linux ska användas på moderna eller äldre datorer. Jag väljer äldre datorer och det nedre alternativet här. Var säker på att du har valt rätt enhet innan du går vidare, för allt innehåll kommer att tas bort på den. Nu behöver du en ISO-fil med Puppy. Eftersom jag sitter vid samma dator som jag förde över Puppy till
bläddrar jag till där den är sparad på hårddisken. Du kan också ladda ner Puppy Linux igen från tillverkarnas hemsida om du sitter vid en annan dator. Var noga med att det är samma typ och version av Puppy som du har igång nu. Om du får ett felmeddelande, gör om hela processen igen. Nu överförs Puppy Linux till ett USB-minne. Det kan ta ett tag, så jag återkommer när det är klart. Okej, det tog ungefär 2 minuter. Nu har du Puppy Linux på enheten och när du kör från den igen kan eventuella ändringar sparas på själva USB-minnet. Du kan använda enheten som ett vanligt USB-minne också. Nu är det rekommenderat att du startar om Puppy. Gå till Menu, Leave, välj Reboot och No. När du ser skrivbordet igen kommer du behöva göra om språk och tidval samt koppla om datorn till ett trådlöst nätverk. För att slippa göra detta varje gång du startar Puppy i fortsättningen, starta om datorn efter att du gjort dina justeringar. Nu ska du istället för No välja Save och Normal No Encrypt. Och till sist OK. Här ska du bestämma hur mycket utrymme eventuella ändringar Puppy Linux ska få. Eftersom jag har gått om utrymme på USB-stickan väljer jag 4 GB. Men om du är osäker hur mycket utrymme du har så välj bara OK. Du kan välja att döpa sparfilen till något, annars klicka bara på OK direkt. Kontrollera att allt stämmer innan du väljer Yes, Save. Annars avbryt och gör om. När sparfilen skapas första gången kommer det troligen ta ett tag, särskilt om du valde största möjliga storlek på sparfilen. Så gör en kopp te eller något annat en stund. Nästa gång Puppy startas har en ikon dykt upp på skrivbordet samt en liknande nere i högra hörnet. Med dem kan du spara datorns befintliga justeringar utan att stänga av Puppy. Dock måste enheten du vill spara förändringarna till vara kopplad med datorn när du väljer att spara. Om du bara använder USB-minnet till att starta Puppy Linux direkt kommer USB-minnet hålla väldigt länge. Om du väljer att spara ändringar till Puppy så kommer den fortfarande hålla längre än vanliga hårddiskar eller USB-stickor, eftersom det som sliter mest på sådana enheter är när du gör ändringar på dem. För att installera program i Puppy, öppna Console på skrivbordet. Du kan trycka knappkombinationen Ctrl och plus några gånger för att texten ska bli lite större. Skriv apt update och tryck sedan på returknappen. När allt är klart kan du använda en paketinstallerare, till exempel Synaptic, för att installera program. Se min MX Linux-video om du vill veta hur Synaptic fungerar. Hittar du inte ett program i Synaptic kan du använda andra format, som till exempel Flatpak. Flatpak tar dock mer plats än andra programformat, vilket kan vara en nackdel om du ska köra Puppy på gamla datorer. Fördelen är dock att du kommer få tillgång till program som du annars inte skulle hitta i Puppy. Jag kommer visa hur du installerar ett program i Flatpak-format via terminalen. Öppna Console igen. Skriv och kör apt upgrade för att vara säker på att systemet är av den senaste sorten. När det är klart kan du använda clear för att ta bort överflödig information. Flatpak kommer förinstallerat på senare versioner av Puppy. Skulle det inte vara installerat använder du följande 3 kommandon i tur och ordning för att installera det. Du kan kopiera dem nere i beskrivningen, tillsammans med andra kommandon jag visar i den här videon. För att se om ett program finns i Flatpak-format, skriv Flatpak Search och programmet du är intresserad av. Det kan ta lite tid första gången du söker efter något, så ha tålamod. För att sedan installera ett program, skriv Flatpak Install och programidet du ser i kolumnen här, samt lägg till "y" innan du trycker på retur, så skyndar du på installationen lite. Återigen, den här processen tar tid, men när allt är klart kan du använda programmet som förväntat. Om du skulle installera många program i Flatpak-format kan du se vilka som är installerade med Flatpak List och skriver du
Flatpak Update uppdaterar du alla Flatpak-program på din dator. Vill du bara uppdatera ett särskilt program skriver du Flatpak Update och program-id. Vill du avinstallera ett Flatpak-program skriver du Flatpak Uninstall, program-id och -y. Så, Puppy Linux är för de som vill ha ett snabbt operativsystem som även finns för gamla datorer eller vill använda Linux utan att installera det på en dator. Det är trögt att komma igång med, men när allt är väl på plats kan du göra det mesta som förväntas av en dator. Föredrar du ett visst operativsystem kan du inspireras av Puppy Linux för att skapa ett mindre och effektivare system. Till exempel, vill du ha en snabbare dator? Tänk på att använda få program samtidigt och använd program som drar få resurser, exempelvis de som finns i Puppy. Och vill du ha ett skrivbord som tar lite plats i datorn? Prova några av de här alternativen. Var bara beredd på att ju mindre ett program är, desto färre funktioner kommer det i regel att innehålla. Att använda ett resurssnålt system är oftast en balansgång mellan funktion och bekvämlighet. Är du intresserad av Puppy Linux har du nu kunskapen hur du kan pröva det. Och tyckte du om den här videon? Gilla och dela den. Följ kanalen för att få veta när framtida videor släpps. Och har du tips på program för äldre datorer? Dela gärna med dig i kommentarerna. Tills vi ses igen. Roger över. Roger ut.